Hej alla vänner! Dags för ett nytt avsnitt utav Transroad USA och Postnords resa. Tar och laddar upp spelet. Om ni kommer ihåg från förra avsnittet så fick vi köpa båda våra konkurrenter så att säga. Den är inte riktigt fullbetald än, det är 2 dagar kvar den. Vi avslutade med ett litet, ja, ska inte säga dilemma ska jag väl synd att säga, men vad ska vi kalla det, en möjlighet, en chans. Nu tror jag dock att den har försvunnit, va? Eller? För vårt, där, nej, där är den. Det var ju en bra slant man kunde tjäna här. På att köra om vi vill köra den här typen utav, alltså den som vi har här nere, flatbed och vanliga bilar. Jag har funderat lite på det och som ni såg här så var det ju en som var man visste ju inte den här typen av transporter. Det var ett frågetecken på den. Så den kan ju starta ifrån var som helst. Men allting ska till Rapid City. Och när jag tittar lite närmare på det här. Vi ligger ju rätt bra till när det gäller de här grejerna. Här har vi ju bilar om det skulle vara i den här delen. Som ska till Rapid City. Och här har vi ju bilar om det skulle vara i den här regionen. Som ska till Rapid City eller här nere eller vad det nu kan vara. Och... den här typen av transporter var det ju också. Här går ju 7 bilar. Och här går ju 7 bilar. Och plockar vi bort bilar från den här så kommer det inte betyda att vi tappar någon completion bonus eller någonting sånt. Och vi kommer inte sänka våran krediterie. Eller ja, vad ska man säga, det här, de här poängen vi får om man säger så. Vi kommer inte minska, det kommer inte gå minus. Så det är ju bara att plocka bilarna. Och sätter vi de här bilarna på 4:an. För det var ju från Portland till Rapid City och Seattle till Rapid City. Sätter vi de 7 bilarna i Portland, eller de 6 bilarna i Portland, så har vi i depån som vi har där, så kommer vi kunna starta igång dem väldigt, väldigt, väldigt fort. Och sen så bara skickar vi vidare de här bilarna till Seattle och Portland också. För de kör ju ändå till hit om man säger så. De kör till Salt Lake. Den som kör nummer 5 där. Så jag tror faktiskt vi kommer acceptera det uppdraget. För det är väldigt mycket pengar som sagt. Här ser ni det att här vet vi inte vart den kommer starta ifrån. Det är 4 bilar. Så, eller ja, 4 tripper om man säger så. Och vi har ju bilar där och vi har bilar här. Och som sagt, sen var det ju Seattle och Portland om man säger så. Så vi accepterar den faktiskt. Och vi kommer göra så här också. Vi kör en annonskampanj i Rapid City. När vi ändå... så. Pang. Vi drar igång det här igen så ser vi, som sagt, 2 dagar, eller ja, en dag är det snart bara kvar. Så kommer de dra de sista pengarna för övertagandet utav den senaste typen utav transporter så att säga. Och det här startar den 29:e. Starta det.
drar de sista pengarna där. Perfekt. Går vi nu in och tittar här. Så ser vi två stycken av våra konkurrenter har helt plötsligt försvunnit. Och det är ju tack vare att vi har köpt upp dem eller tagit över dem eller vad man ska säga, om man säger så. Så nu finns det ju bara tre konkurrenter kvar. Och det är Gordon Fox. Man kan även se de här då. Gordon Fox, Edison, Faust. Och så är det ju vi. Och de här är ganska små som sagt. En av de här skulle vi faktiskt kunna försöka att ta över när vi väl har... om vi nu klarar det uppdraget. Det kan ju vara en bra idé. Nu ska vi se, nu har vi ett gäng idle här. Det är Tom, ja. I San Francisco. De skulle kunna hitta någonting mellan San Francisco och Portland. Det hade ju varit helt perfekt. Eller Seattle. Fem bilar. Tre då. Den här är ju perfekt. Det betyder inte, det kommer inte betyda att det kommer vara Portland som... som det kommer vara om man säger så. Men vi har ju... då fortsätter vi ha de här bilarna på den här sidan utav landet så att säga. Vi gör faktiskt den här... eller vänta lite nu här. Det var den vi tittade på. 10 tripper. San Francisco Porta 13 dagar. Den kan bli lite lång. Eller ska vi ta den här kanske? Då är vi lite mer centralt. Ja, den tror jag vi tar faktiskt. Så gör vi. Så drar vi de här bilarna dit. Den drar vi dit och den drar vi dit. Så. Så, perfekt. Jag tror att när datumen är... nu ska vi se här på femman. Det är egentligen fyran. Pausar vi och så drar vi fordonen som kör fyran. Går upp till den här depån. Maintenance. Den kan gå in i depån till och med för att göra underhåll. Nej, vi har inte den där. Nej, men det är så här. Kom igen nu. Så. Den behöver ingen maintenance, den kommer inte behöva. Den kommer behöva det. Den är inne nu, bra. Den kommer inte behöva det. Men då sätter vi den på maintenance uppe i Portland. Så, ja.
Och sen skickar vi allihopa andra till... till depån. Och det tar hur lång tid då ungefär? Ja, det är kontrakt nummer 2. Ja, precis. Ni kan gå till Denver där, för då har vi er ganska centralt där. Det blir perfekt. Så, nu är det den 29. Bra. Jaha, det är Rapid City, Rapid City. Perfekt. Den här lägger vi på nummer 3. Sätter vi den. Vi låter dem komma lite längre. Då ska vi se. Nummer 3. Den. Portland är de ju ändå i. Då dunkar vi in den först. Yes. Yes. Och så hämtar vi dem i Portland. Där kör vi på den. Ska vara på paus. Där kör vi på den. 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 Du ska också gå på kontrakt nummer 3. Skickar vi dig till. Så. Och ni på kontrakt nummer. Aj.
dit. Du går dit. Du går dit. Måste nog starta igång det så vi får dem här och rullar lite. Så. Börjar bli lite mäckigt och råda runt allting. Så. Du går dit. Och du går dit. Så, perfekt. Då ska vi inte ha några mer på den. Och då kollar vi på trean. Och så gör vi så. Så skickar vi in allihopa på den här. Bra, då gör vi så och så går vi på tvåan. Hallå. Den ja. Den vi håller på med nu, ja. Tvåan sätter vi den här på. Så, yes. Perfekt. Och så får vi ett gäng förare som nu kommer inte kommer ha någonting att göra efter varje trip de har gjort. Portland, han står ju och gör ingenting. Den står och gör ingenting. Den står och vet jag inte vad den gör. Ja, vi skiter i det, vi låter den köra på. Där kommer den. Då sätter vi över de här på tvåan istället. Skulle vi faktiskt kunna skicka ner den på det kontraktet här. Det är dumt att losa det kontraktet. För det tappar ju 100 000 på den. Så. Så går vi på tvåan. Du är ledig. Du går på den. Du är ledig. Du går på den. Du går på den. Här är en till som blir ledig. Vi borde göra klart trean alldeles strax, va? Done.
Bra, där var trean klar. Perfekt. Och här har vi 12. Då kan vi fortsätta återgå till här. Då skickar vi honom dit igen. Den skickar vi dit. Vi behöver 7 lastbilar på det kontraktet. Den skickar vi dit. Ja, det vet vi. Att den inte fyller den veckliga kvoten, det är lugnt. Den här tycker jag mig att vi borde klara. Bra. Klarade vi veckokontraktet på... Nej, det var på 7:an. Det är 5:an vi håller på med. Nej. Ja, det var synd. Ja, det spelar ingen roll. Ska vi se. Då ska vi gå tillbaka och sätta in de här på kontrakt nummer 4. Ska vi se, i Denver har vi dem. Den sätter vi där. Så. Så skickar vi in allihopa de här till att köra den här. Ska inte det vara några problem. Bra, där klarade vi den också. Perfekt. Då sätter vi där och han kan gå dit. Can the currently in maintenance, okej. Okay. Nu borde det vara den sista. Sen har vi klarat av det här uppdraget och tjänat 3 miljoner. Yes! Det här var ju helt magiskt. Kom jag på att vi glömde göra en grej. Nej, det gjorde vi inte förresten. Kanske. Bra. Som sagt, ni ser. Det gjorde bra för kassan. Mm.
har vi? Vad gör han nu då? 7 på det kontraktet. Och han ska vi skicka dit. Så. Och de är i Rapid City nu, de här goda gubbarna. Ska vi se om vi kan hitta någonting som de skulle kunna göra. Den skulle de kunna göra. 12 lastbil har vi inte. Jobba så mycket med den. Minneapolis, lite mycket lastbilar. Den var inte så bra med betalt. Jag vill försöka och inte dra mig så långt österut åt detta hållet, utan hålla mig i den här regionen med de här. För att här har vi inte varit så jättemycket nämligen, så att det finns ju flera företag här som gör att vi kan levela upp. Jag tror att den som vi såg här i början någonstans, den här. Ja, det var. Eller var det den? Ja, det var ju den här levererade av 26. Ja, men jag tror vi tar den här faktiskt. Bismarck. Som ni ser här, Bismarck har inte varit så speciellt mycket. Och det är bara en två truckare som sagt, så att det är en två lastbilar. Då kan vi skicka dem dit och så kan de köra omkring där. Och vi skulle till och med kanske kunna. Nej, vi kan låta det vara. Det är inte så hela värld. Ja, vi kan ju faktiskt göra så här. Vi gör en annonsering i Bismarck också. Så får vi dubbelt upp där. Så. Perfekt. Nu ska vi kolla på bilar. För som sagt, om ni kommer ihåg sist så hade vi ett gäng bilar som var lite så halvdana. Vi ska se om han har några här. Där har han en. Den ska vi köpa. Jag kommer inte ihåg vart vi skulle skicka den bara. Den ska vi köpa. Vi skickar den till Charlotte, för det var där vi hade våra släp. Den är inte riktigt lika bra. Den här är mycket bättre. 4000 per vecka. Den kommer 10 miles per gallon, 600 hästar. Den här kommer lite längre, men den har 8000 per vecka. Och sen är den lägre i hästkrafterna. Därav att den kommer lite längre. Så jag tycker den här är bättre än vad den är. Så det är därför jag inte köper den, helt enkelt. Ja, vi köper den här och så skickar vi den till. Nej, vi gör så här först förresten. Bilar. Jag börjar kolla med den som har nummer 8. Den är ju klockrent. Alla tvåaxliga, alla har superbilar. Så där är det lugnt.
Vi hade 5 treaxliga, om jag inte minns alldeles galet, som vi behövde uppgradera. Vi kollar här. Vi kollar alla ettor först. Där har vi en, och där har vi en treaxlig bil också, ja. Precis. Jag kör den, den kör Denver. Kan vi skicka den dit, eller Bismarck? Och Bismarck är ju kortare sträcka, så den skulle vi kunna skicka dit. Och där har vi en, vi kan skicka två stycken till Bismarck faktiskt. Så vi clearat alla ettor sen också. Hade vi inte två bilar här. Den köper vi. Skicka till Bismarck. Den köper vi. Skicka till Bismarck. Och det var den vi inte ville ha. Så. Perfekt. Kör vi på här så bilarna kommer någonstans. Bismarck har vi tagit. Den depån i Bismarck. Ja, där kan de serva bilarna. Ja, precis, vad bra. Alla våra depåer kan nu servas på. Det var i Portland som var den sista. Sen så kan de köra till vilken depå de vill. Eller till en sån här. Till en. Sån här bilhandlare. Men de kör ju hellre till depåerna med tanke på att de det är billigare. Nu frågar jag varför du står där. Ja, du ligger på 4, så du ligger på 4. Ja, du ligger på 5. Bra. Och ettan, hur går det med den? Den är halvvägs. Kör på. De är in i service. Och så, ja. Den börjar bli färdig. Den är också färdig. Den kan vi koppla ihop med den. Och så ska vi ha livestock. Vem var det som var billigast där då? Då går vi och tittar här. Varför köra någon som 59, 50, 50 cent tog? Ja, det han har ju en bil, ja, precis. 51 sånt tar Kenny Lee. Wong och Lee kanske ska köra ihop. Vem vet, de kanske är landsbröder. Inte säkert, men... för de är ju ganska billiga, bägge två. Den fasta avgiften kommer vi aldrig ifrån, egentligen. Den är ju... Den får vi betala oavsett om de kör eller inte. Snabb genomgång här för att 280-33, det är ju rätt bra. Den hyr vi, köper vi, eller hyr vi, anställer vi heter det. Så, de två tog vi. Men vi kör Kenny Lee på den andra bilen där. Vad hade vi den? Någonstans, den hade vi där. Nej, den hade vi inte där, utan den hade vi där. Kennedy, varsågod, du har fått en bil. Hoppas du är nöjd. Och vi skickar Kennedy till Rapid City. Då kan han möta upp
med våran kära vän Mr. Wong där. Här hade vi ett gäng bilar nu i Bismarck. Den var helt okej, den var helt okej och den var helt okej. Vad har vi de andra då? Som sagt, nu gick inte jag igenom allihopa, men den är en tvåtruckare och den är bra betalt den också. Och sen hade vi inte uppgraderat någon av de andra där på 100%, så att jag kände att det var inte så mycket att tänka på. Den kan köra, den kan köra, den kan köra. Den ska vi skicka upp till Bismarck, jag vet inte om det var den bilen. Han, ja, precis. Så. Han är Charlotte nu. Vad är det i Charlotte? Du ska till Rapid City. Dit ska du. Så. Bil. Det är han säkert superglad över, hoppas jag. Den kan vi sälja för den var inte speciellt bra. Kontrakt 2 sätter vi då också honom på. Så. Där. Och så var det hans bil också vi skulle byta då, ja. Loss. Ja, det var den treaxliga bilen, ja, precis. Den kan vi sälja den också. Och bra, nu kör alla de tvåaxliga där också i ettan. Eller ja, i grupp 2 som den nu ligger i. Där, 2, han kör där, så. Perfekt. Den skickar vi också till Rapid City, så. För när vi köper bilar så är det närmare att skicka dem dit än att skicka dem ner till Charlotte för att skicka dem hit sen igen. Så har vi samlat alla dem där. Bra. Det gör vi så. Så tar vi en kik på de här igen. Ni kanske tycker att jag kikar mycket på de här, men det är bara för att få det rätt. Har vi väl gjort det så behöver vi inte ens tänka på de här grejerna sen. Att ligger alla de här återkommande med rätt bilar, billiga bilar, bra bilar, då är det ingen huvudvärk som sagt. 8888. 8 har vi redan kollat på, den behöver vi inte tänka på. 8 är bra. 5 har den några bilar som behöver bytas ut. Man har en bil som behöver bytas ut, en treaxlig. Hur ser det ut med 7? Sjuan har också en. 5 har en, 7 har en. Och då borde det finnas 2 på 4 om. En, 2, 3, 5 stycken treaxlig har vi som vi behöver.
behöver vi några... Ta de här. Två helt ren. 16, där behöver vi en. Två. 2 tvåaxliga och 5 treaxliga. Men vad bra, då vet vi det. Så har vi gått igenom alltihopa. Perfekt. Ska vi vänta till våran vän är i Rapid City. Han är Rapid City. Kan vi hitta någonting till de två att göra? Kan till och med börja kolla på just Rapid City om vi har någonting till dem. Det har vi, livestock. Så roliga grejer kan vi köra nu helt plötsligt. Eller ja, vi kan köra fler grejer. Den här är bra. Bra med pengar. Helena inte uppgraderat 100%. Det var inte heller uppgraderat 100%. Där har vi redan varit och gjort allting. Nej, men det är bättre att som sagt uppgradera det som vi inte har, som inte är 100% igen. Så vi kör på den här. Så, yes. Då kör vi honom och så kör vi honom. Så. Och den är på väg till Rapid City också. Det är den sista trailern där. Bra. Den här kommer ju säkert och den ligger ju lite och släpar med tanke på att den inte är riktigt 100% då när vi ja, gjorde vårt uppdrag där vi tjänade en hel del pengar som sagt. Ska vi kolla om man har några mer bilar kanske? Det kanske inte går tillräckligt lång tid. Nej. Nya bilar om 4 dagar. Okej. Okay. Våra uppdrag. Vi ska köpa 4 tanktrailers också. Det rullade ju på lite, inte förra avsnittet, men avsnittet innan där rullade ju på en del på grund utav att vi hade ju redan gjort en hel del uppdrag. Jag får ta lite vatten bara. Så, hoppas vi att det ska bli lite bättre här i halsen. Med våra vanliga bilar så hade vi gjort en hel del grejer om man säger så. Så därför rullade ju uppdragen på ganska snabbt. Nu har vi någon som är glad. Ah, okej. Det är våra Denver-killar. Kan vi hitta någonting för dem att göra då? Här skulle vi exempelvis kunna göra till Kansas City. Vi skulle också kunna göra så att vi försöker hitta något uppdrag till San Antonio. För då har vi öppnat upp alla städer. Så om vi försöker dra oss lite ner åt detta hållet så hade ju det varit bra faktiskt. Oklahoma skulle vi också kunna ta.
Kansas ligger här, Oklahoma ligger här. Kanske är en större chans att hitta... Vad var det längst ner förresten? Jaha. Det är någonting vi inte ens öppnat upp än. Om vi åker till Oklahoma så kanske det är en större chans att vi hittar någonting till San Antonio också. Här har vi en Denver, San Antonio. Sex lastbilar. Jättebra betalt faktiskt. Vi chansar på den här. Jag väntar lite nu. 15 dagar. 7 dagar, 15 trippar. Hur ska vi hinna med det? Det känns lite tajt faktiskt. Nej, vi tar den här istället. Jag vågar inte chansa. Vi kanske hittar någon liten snutt ner här om man ska så. Så. Som ni ser, pengarna rullar på. Vi är uppe i 7 miljoner. Förra månaden var inte jättebra. Då såg det som ni såg kanske förut. Kanske om vi hittar den. Nej, det gör vi inte. Då kan man göra så här. Det är som sagt, man kan grotta ner sig i siffror och sånt också om man vill. Här ser man priser. Hur det har sett ut. Och här är ju då våra konkurrenter. Här kan man ju uppgradera också om vi vill... köpa någon annan typ av kampanj om man säger så. Så här står ju vad man behöver. Då behöver man 60 000. Eller 60 totalt. Vi har ju 5 677. I och med att vi tar uppdrag som vi kan uppgradera. Så. Nu kan vi helt plötsligt annonsera i radio också. Eller vi annonserar i radio. Man kan annonsera på billboards. Det kostar 500 000. Då behöver man 200. Man kan annonsera på TV. Det kostar 1 000 000. Då behöver man 500. Och internet kostar 2 miljoner. Då behöver man 1 000. Fasta kostnaden är då på 2. Ska vi ta billboard också kanske? Ja, varför inte? Vi har pengar som sagt. Då kostar våra reklamkampanjer 15 000 i veckan. Och det vi kommer ju sprida så vi kommer synas lite mer. Här ser man cashflow. Och här kan vi också då, man kan gå per vecka, man kan gå per månad. Förra månaden så hade vi ett cashflow på minus 270 000. Men mycket var ju tack vare att vi hade ju köpt takeovers här som man säger, våra konkurrenter. Över 2 miljoner hade vi betalat ut där. Det finns ju två stycken, eller vi kan, om vi tar och går på oktober exempel sen. Här kan man ju då bryta ner, här är också då en takeover som också är ganska kraftig. Men trots att vi gör det så ser ni att då gör vi väldigt bra med pengar. 3 miljoner har vi betalat ut här. Och vi går bara 300 000 back. 2 miljoner har vi betalat ut. Vi går bara knappt 300 000 back. Här är ju när vi köper lastbilar. Här är ju vad de fasta kostnaderna på lastbilarna är. Och fasta kostnaderna på trailerna. Bränslekostnaderna, maintenance. Transfer, det vet jag inte riktigt vad det kan vara för något. Det är kanske innan vi transporterar dem mellan olika hubbar här. Ja, det är det ju. De fasta kostnaderna på lönerna. Och här är ju, det är ju hur mycket miles de kör. Den är ju ganska hög. Den är ju lika hög som de fasta kostnaderna på lastbilarna. Så det är just därför som vi inte har massa med mängder med olika kontrakt. För då kommer den öka de här centen de ska ha per mile. Så den är väldigt, väldigt stor. I USA är det en väldigt vanligt förekommande. Så det är därför vi internutbildar dem istället. Det blir billigare. Det är just det de ska köra.
Här är depå och uppgraderingar att ut depå, det gjorde vi några stycken. Headquarters och depå, fasta kostnader. Lite marketing. Och lite annat smått och gott, om man säger. Lite annat, och så är det lite kampanj. Det är ju när vi köper de här 4 veckorna exempelvis. Och så kan man gå då på, om man vill gå på kvartal eller år, om man säger så. Som ni ser, 2017 7 miljoner, då gick vi 1,5 miljoner plus 7 i kostnader, 8 och 6 där, och 2018 än så länge, nu är vi inne i december, där ligger vi på 5,3 miljoner i kassan, 42 miljoner har vi tjänat, 37 har det kostat. Och som ni ser här, driver miles, nu har vi köpt mycket och vi har ju sålt mycket. Truckar också, som ni ser här. Där har vi sålt för 4 miljoner. Där har vi köpt för 8 miljoner. Så det är egentligen 4,2 som det är. Så lika mycket som vi har köpt, lika mycket kostar det miles-kostnader. Eller lika mycket kostar det de fasta kostnaderna. Så att det är ganska bra att kolla över de grejerna. Kom inte ens ihåg varför vi skulle gå hit. Men det spelar mindre roll. Ni ser, vi behöver ha en förare till. Till att bli Tycoon. Och det är ju inga problem, det är bara att anställa. Så att det kan man ju lätt göra. För att se då. Så. Levlar vi upp lite här och var. Det är vårt kontrakt nummer 2 som gjorde att vi levlade upp på 2 olika ställen där. Så det är bra. Nu kör vi på det här kontraktet istället. Vi ska kolla vår vän här, Mighty Mike, om han har några mer bilar. Det har han fått in. Treaxliga dåliga bilar. Kollade vi på rätt nu. Vi ska kolla på Minneapolis. Det är där han har dem. 2 dagar kvar. Han skulle in på service med sin bil. Den behövde lagas lite. Det är det som är så bra i och med att vi har centralt lagda depåer också här. Vi har ju en depå här lite överallt här. De kör ju de här sträckorna, kör ju de här fasta turerna här. Han har ju depå där, vi har ju en depå där och vi har ju en depå i Denver. Så det är ju jättebra för dem. Fasta turer här, vi har ju en depå i Savannah, kanon. Fasta turer här, de kan gå tillbaka till headquarters där vi har en depå. Så att vi har ju depåer på alla ställen där vi kör de här fasta olika turerna, så det är... gör det väldigt fördelaktigt för våran del faktiskt. Oklahoma, kontrakt nummer 2. Nu ska vi se om vi kan få någonting ner till San Antonio. Det var ju den staden vi ville öppna upp. Och vi hittar tyvärr ingenting. Och där har vi en till faktiskt. Little Rock har vi inte öppnat upp. Den skulle vi faktiskt kunna köra. Så. Yes. Och så skickar vi ner den dit. Nu får vi nog kanske kolla lite noggrann här. Är det någon mer som vi inte har? Miami, San Antonio, Little Rock. Det blir ju lite rörigare ju mer man ju mer bilar man har, för att det finns ju mindre möjlighet att hitta, eller alltså man kan, det är ju lättare att missa någonting om man säger så istället. Men då har vi de 2 städerna kvar bara då. För här har vi vanligt Helena, Portland, Seattle. Då är de lite mörkare grönt så att säga.
Då är det San Antonio. Och så är det Little Rock. För några andra ser vi inte, städer ser vi inte att det finns här. Nej. Nej. Det är de två. Bra. Perfekt. Då kanske man kan hitta någonting från Little Rock till San Antonio. Om vi har tur sen. Perfekt. Med det tror jag att jag tackar så mycket för idag. Så får vi se hur det går med vårt lilla projekt nästa gång. Då öppnar vi upp Little Rock och San Antonio förhoppningsvis. Kanske kan vi ta över ytterligare någon av våra konkurrenter. Vem vet, vi kanske till och med levelar upp. Gillar ni det vi gör? Tryck gärna på tummen upp. Och glöm inte prenumerera så ni inte missar något av våra avsnitt här med Postnords resa i Transroads USA. Med det tackar jag så mycket som sagt, och glöm inte, stay safe.